grej. Det är nämligen så att det har blivit mörkt och kallt, och det betyder att ingenting ser ut som det ska i mitt ansikte. Så du och jag, vi borde gå solarium idag. Solarium idag, det vore så bra för mina fina syns varje dag. Läskigt, men det är svårt att sätta stopp när man blir så blind.